är det någon annan som tycker att det här resultatet ser ganska så galet ut? Om någon sa till mig igår att det här är resultatet så hade jag trott att du hade spenderat 5 minuter för långt på krogen. Men vad jag såg igår var kanske ett av de bästa svenska insatserna jag har sett på ett bra tag. Den skulle jag säga rankas topp 3 i bästa jag har sett från Jan Anderssons landslag under hela hans tid. 2-1 mot Spanien blev det igår. Vad ska man säga? Jag spelade in det här dagen efter och jag kan fortfarande inte riktigt uppfatta hur det hände. Vad jag såg från Sverige var en ren uppgradering om man utgår ifrån vad vi hade mot dem i EM. Så jag tänkte prata lite nu om hur det kommer se ut nu efter Sverige gjorde den här stora skrällen i kvalet. Men innan jag gör det så vill jag bara säga någonting lite fort helt enkelt. Jag har faktiskt mer videoidéer planerat. Och det är för att jag, som ni vet, så är jag väldigt nära att få 100 prenumeranter om allting går rätt. Och nu har jag 2 videoidéer som jag tror att ni kommer gilla mycket. En av dem är där jag kommer ha på någonting i bakgrunden och prata om ämnen generellt som jag antingen inte tycker är mycket nog för att ha en video i sig självt. Och en annan är kanske den mest efterfrågade idén som jag har haft på den här kanalen. Och det är att reagera på matcher. Jag ska säga fort att det kanske inte blir så att jag kollar på matcher live den här säsongen, alltså på arenan. Men jag kan möta i mitten och möjligtvis kolla på matcher varje helg i Allsvenskan. Jag ska säga också att landskamper väldigt sannolikt inte blir, för ja, alla som har haft UEFA-klipp tidigare vet hur jobbiga de kan vara med copyright. Men Allsvenskan blir inget problem. Så om ni gillar de idéerna så får ni gärna kommentera. Och om ni har egna idéer så är det bara att kommentera det. Gud, jag hade svårt att prata. Men ja, bara så ni vet. Men nu tänkte jag gå in och prata om hur läget ser ut efter vad Sverige gjorde igår. Och om vi börjar med att sätta upp startelvan. Det här är då startelvan som Sverige satte upp. Och jag var inför en väldigt orolig som många andra på högerbacken med Emil Kraft. Och jag tycker personligen han gjorde en riktigt bra match. Kanske sin bästa landskamp någonsin. Vad jag såg offensivt var av Dejan Kulusevski och Alexander Isak. Det gav mig enormt mycket hopp inför framtiden. Båda är neck och neck och var man of the match för mig. När jag såg Isak kvittera efter det där första mål som Spanien gjorde, då kände jag en ren eufori och ett hopp att det skulle hjälpa det här anfallsparet och att verkligen komma loss. Och om vi utgår bara från den här matchen så funkade det mer än nog, om vi säger så. Vad jag såg som kanske kan vara litet orosmoment, citationstecken, de var inte dåliga men det fanns utvecklingspotential, det var faktiskt vänsterbacken Augustinsson. Jag kände i andra halvlek att om det var från någonstans Spanien skulle kvittera så var det från hans sida. Jag tycker personligen att han hade det väldigt svårt, framförallt när Adama Traoré kom in. Man såg verkligen hur mycket stort övertag han hade över Augustinsson. När Forsberg väl kom ner så tyckte jag ändå att det löste sig överlag, men det finns definitivt kanske lite mer att önska från Augustinsson när det kommer till vänsterkanten. Men jag kommer absolut inte hata på honom, han gjorde det han skulle också. Även om det finns utvecklingspotential, om vi säger så. Men jag tycker personligen Sverige, om man kollar in statistiken här. Om man kollar liksom hur matchen blev så blir den väldigt lik till EM. Det var Spanien som dominerade bollinnehavet och mycket mer passningar som vi ser här. Men om vi kollar på det här, om vi jämför med EM, att vi har först 258 passningar, vilket nästan är dubbelt än vad vi hade i EM. Men sen när vi ser det här, att med så lite bollinnehav och ändå skapa 6 chanser, bara 4 på mål, och så ett par chanser till där Sverige inte ens sköt, eller inte kom till skott, är väl ett bättre sätt att säga. Om det är så här Sverige kan fortsätta spela fast med mer bollinnehav, då ser jag Sverige definitivt kunna gå till VM på en första plats här. Jag ska bara slå upp gruppen lite fort. Här har vi då Sveriges grupp i grupp B. Om vi kollar här så är den mest märkvärdiga saken här att Sverige har ju faktiskt en match mindre spelad än Spanien också. Och vi har en 2-poängsledning kvar redan. Nästa match är mot Grekland på bortaplan. Vilket jag inte kommer se som en match där Sverige
kan gå och vinna hur enkelt som helst. Grekland ska man absolut inte ta med en klackspark på bortaplan, om vi säger så. Men på pappret är det fortfarande ett lag som Sverige ska vara favorit emot. De har såklart Tsimiskas från Liverpool, eller hur man uttalar det. Men överlag, om Sverige kan besegra Grekland i Grekland, då har Sverige skapat sig en 5-poängsledning mot Spanien med halva gruppspelet avklarat. Och man ligger på första plats med en 5-poängsledning. Jag tror man inte behöver vara en matematiker för att höra vilka bra förutsättningar det skulle vara. Om Sverige skulle lyckas slå Grekland, då skulle jag nog kanske nästan säga att Sverige har det i egna händer, som i att man har bara allting att förlora. Jag ser absolut inte förlora hemma mot Kosovo. Där ska man vinna. Om man inte gör det, då blir det kanske ett match mot Spanien var att vinna. Lika stort fiasko ser det vara om man inte skulle vinna mot Kosovo hemma. Vi såg vad Jorgen gjorde på våran hemmaplan. Och de har såklart lite kontringsfarliga spelare där. Men Kosovo besegrade dem samtidigt i Jorgen. Så det ska absolut inte vara svårt. Det ska absolut inte vara oslagbart för Sverige. Och man ska nog nästan kräva 3 poäng där också. Man har ju faktiskt råd att förlora i Spanien mot Spanien och ändå kunna gå vidare. Men som vi ser här så är det verkligen helt upp till Sverige nu vad man gör. Nu ska vi inte flyga med huvudet över månen och ta det här en match i taget, som Jan Andersson brukar säga. Men om Sverige verkligen gör jobbet för den här punkten, så kan Sverige faktiskt gå och vinna den här gruppen. Och om man sa det på förhand, att man skulle kunna vinna över Spanien, då hade nog många trott att du hade varit helt tokig. Bara att säga som svensk att Sverige faktiskt har ett drömläge i den här gruppen är någonting som verkligen värmer ens hjärta på något sätt. Eller nu lät det där väldigt lökigt. Men det värmer ens fotbollshjärta liksom att se att Sverige tar steg framåt. Och grejen är, vad vi såg mot Spanien, det är fortfarande så här, det finns fortfarande många spelare som jobbar sig uppåt och kan bli väldigt aktuella för Sverige inom en snar framtid. Jag har nämnt Anthony Elanga, det finns en Gabriel Gudmundsson, nu som gick från Gröningen till Lille, som är franska mästerklubben. Och om han får speltid där, då ser jag honom definitivt kunna hamna i landslaget. Om inte till och med blir ett stort hot för Augustinsson att starta, om man verkligen kommer in väl. Men om vi ska fortsätta kolla vidare på vad Sverige har framför sig, då ska vi se ordningar. Först Uzbekistan, en hemmamatch i träningsmatch. Det är bara inget som vi ska bry oss om, där ska Sverige vinna. Inget snack om saken. Sen har vi Grekland borta, och det här anser jag kommer vara en absolut av nyckelmatcher nu. Om Sverige kan gå dit och plocka 3 poäng, då ser jag definitivt Sverige kunna bli klara för VM i praktiken. För jag ser inte Sverige förlora hemma mot Kosovo. Hemma mot Grekland tycker jag att man ska slå dem. Och Jorgen borta, de ska man ha respekt för, men där återigen ska det vara 3 poäng om man ska nå VM. Och den formen som Sverige visar upp nu, med att man bara släppt in 1 mål på 3 matcher, gjort 6 mål framåt, den lovar väldigt gott för Sverige. Det här är, hur ska man säga, den här sista matchen mot Spanien. Vid den här punkten så kan det vara så att Sverige kan vara klara för VM. Och då behöver man inte ens, oroa sig över hur det går där. Spanien kommer nog definitivt vilja ha revanschlust, så det kommer nog kanske inte vara Sveriges ljusaste stund i det här kvalet. Det vågar jag påstå redan nu. Men gud, det låter verkligen bara som att jag flyger upp med huvudet över målen nu. Men jag verkligen reagerar på det här så fort jag verkligen kunnat. Det är inte så mycket mer jag kan säga i det här. Grekland borta, vinner man där, som jag sagt nu, då har man skapat sig i ett så bra läge man bara kan för att gå till VM. Såklart är det nu ett VM till Qatar, men det i sig självt är nog en video för en annan gång, om vi säger så. Men vad skulle ni säga om Sveriges chanser? Kommentera gärna. Tror ni Sverige nu går till VM via första platsen? Eller kommer Sverige att choka och tappa till en andra plats, eller till och med värre? Men det är bara att kommentera och säga vad ni personligen tycker. Jag ber också om ursäkt att detta blev en så rörig video. Men jag har haft väldigt mycket att tänka på den här veckan inför utbildning, och jag har inte haft så mycket tid att spela in. Så det här blev verkligen sista minuten. Jag spelar verkligen in det här typ 2 innan jag ska ladda upp det, så jag ber om ursäkt om det här blev en riktigt virrig video. Men det var allt för denna video. Om ni på något sätt gillar den här, kom ihåg att
gilla och prenumerera om ni inte redan har det, för jag är väldigt nära 100 prenumeranter. Och om ni inte gillar den så är det bara att dislika och kommentera varför ni inte gjorde det så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag, ha det så bra.